Programmet presenteras av Bosses mattor, två golv och mattbutiker i Helsingborg. Den här veckan berättar vi om tjejen som blev ristad med en kniv. Vi tar upp rånet i Ängelholm och följer upp den ovanliga vändningen i fallet från förra veckan. Välkomna till veckans blåljus. Måndagskvällen blev en obehaglig upplevelse för personalen i videobutiken Bogarts i Ängelholm. Tre män med kniv rånade butiken och kom över en okänd summa pengar, cigaretter och godis. Som tur var det ingen som skadades vid rånet. Göran, här vill ni ha in lite tips. Ja, det vill vi. Det är ett allvarligt brott och alla de som drabbas av de här gärningsmännen bär med sig det här traumat. Den eller de som vet någonting, har sett händelsen, har sett förberedelserna eller överhuvudtaget bara vet någonting, har hört något av någon, hör av er. Det är det som är viktigt. Och då tipsar ni polisen som vanligt på 114 14 eller på mail. Och kniv spelar också huvudrollen i ett mycket obehagligt överfall i Landskrona i helgen. Klockan är runt 11 på lördagskvällen. En 19-årig tjej går av bussen vid Segergatan i Landskrona. I ett grönområde vid Ekebygården ska kvinnan bli överfallen av två män i 20-25-årsåldern. Medan den ena håller fast henne ristar den andra killen in hora med en kniv i hennes underarm. Hon ska även fått skador i ansiktet och en hårtuss avskuren. Hon tar sig med hjälp av anhöriga till sjukhuset. Ingen är gripen för dådet som rubriceras som synnerligen grov misshandel. I förhören med kvinnan kan polisen inte få fram att det finns någon som skulle vilja henne något illa. Motivet är idag okänt. Jag tror att alla som kommer i kontakt med det här brottet tänker ungefär detsamma. Liksom på något vis. Vad är detta? Och det är ju så man måste börja när man utreder brott. Man måste ju försöka sätta sig in i och försöka... Vi brukar ju säga att vi jobbar väldigt brett, va? Men här är ju hela världen vårt arbetsfält, för vi vet inte så hemskt mycket. Ja, Robert, vad tror du om det här? Ja, de här historierna dyker upp då och då. Påfallande ofta är det något lurigt med dem. Ibland är det självskadebeteende som ligger bakom. Ibland är motivet ett annat. Häromåret hade vi till exempel en sverigedemokrat som polisanmälde att någon hade ristat in ett hakkors i pannan på honom. Sen tittade en rättsläkare närmare på mannen i fråga och konstaterade att det där hade han nog åstadkommit själv. Menar du att det här skulle vara sant? Nej, det menar jag verkligen inte. Jag ska inte misstro den här tjejen som nu har drabbats av detta. Men i det här ärendet så tycker jag att det finns lite väl många faktorer som ger mig en känsla av att riktigt hela sanningen har inte kommit fram. Vad tror du, Göran? Har hela sanningen kommit fram här? Jag tror ingenting om det, utan det är ju så här att när vi får in en anmälan om ett så här allvarligt brott så utreder vi alla de här brotten på samma sätt. Vi vet av erfarenhet att det finns olika utgångslägen på anmälningar om brott. Ibland är de inte alls sanna, ibland är de rätt så bra sanna och ibland är de helsanna. Så är det alltid och vi måste alltid börja i rätt ände. Så vi har ingen uppfattning. Det här med att ha en uppfattning om vad målsägaren är för en eller har gjort för något eller riktigheter. Så det gjorde man lite mer för och dömde ut folk. Och det är förödande därför att när man sen helt plötsligt får klart för sig att det här var ju ett riktigt brott så har man missat en massa tempo i början. Det är det du pratar om, ni tittar brett. Ja, det är vanliga uttryck. Vi tittar brett, börjar brett. Så är det även givetvis i detta fallet. Förra veckan tog vi upp en annan knivskärning vid Gustav Adolfs torg i Helsingborg där en 18-årig kille blev knivskuren i ögat. Och efter den sändningen så hände det lite, Göran. Ja, folk tog kontakt med oss som hade både sett det på tv och som hade läst i tidningen. Så att där fanns, och det visar sig också när vi då vet att händelsen, brottet sker på bussen, så visar det sig att det är mycket folk, så det är inte så konstigt att folk hör av sig. Och där har det tagit en liten ny vändning. Ja, alltså misstanken är ju nu att det inte är ett brott i den bemärkelsen att det är det råa överfallet utan att det är någon form av händelse på bussen mellan de här ungdomarna så att säga som där det slutar med att kniven hamnar i ögat. Någon form av lek, olyckshändelse, vårdslöshet eller vad det nu kan vara.
Nu har vi tagit upp flera olika brott med knivar här. Det låter ju som att det är knivskärningar. Ja, det känns faktiskt lite så. Vi hade ju de här tidigare som var i cykeltunnel och där strax på grönområdena. Där har ju inte hänt någonting mer där, så att säga, varken med fortsättning på utredningen eller fler. Det här är ett gammalt brott. Ja, ett gammalt brott. Alltså, vi har ju pratat om det tidigare. Men när jag tittar på statistiken så visar det ju sig att vi har en minskning över en tvåårsperiod på 40% av brott mot knivlagen. Och det så är färre sådana här? Ja, alltså detta är ju, alltså det är ju så här att om man använder kniven, som i detta fall, så blir det ju en synnerligen grov misshandel, och då försvinner ju brott mot knivlagen upp i detta. Så, men om man bara ser hur mycket folk har kniv med sig ute och som vi anträffar, så har det minskat till 40%. Varför det? Ja, jag kan tänka mig att det beror på att man vill inte bli anträffad med en kniv, för att då blir polisen alldeles för närgångna och för mycket rotande kring mig och på mig, så att säga. Så att det blir ju ett bra ingångsvärde för oss att jobba vidare, och det vill man inte ha. Så att jag tror inte det är för att man har blivit mer fridsam i sitt sinne, utan det har nog praktiska svar på det. Mm. Det var allting för den här veckan. Tack för att ni tittade på oss. Programmet presenteras av Bosses mattor, två golv och mattbutiker i Helsingborg.